till dagens avsnitt av Radioräven. Idag ska vi prata om trafikvägen. En trafikväg i DMR-sammanhang är en kombination av kanal och talgrupp. Denna kombinationen gör att du väljer vilka repeatrar och vilka radiostationer du vill ska kunna höra ditt radioanrop. Det är viktigt att du känner till trafikvägar och varför den ena trafikvägen fungerar för ditt ändamål. Ja, så här kan till exempel en trafikväg skrivas ut. RD står först, där ser vi betyder repeater, digital, följt av siffrorna 32. Det är alltså det förbund där trafikvägsingången finns. Detta måste du hålla reda på själv. Därefter ser vi siffrorna 02 som betyder i detta fallet att det är en rikstrafikväg. Den öppnar talgrupp 240 för rikstrafik. Sist finns tilläggsinformation som i detta fallet är en geografisk beteckning över repeatern. Tilläggsinformationen måste på de flesta radiomodeller finnas och vara unik. Men talgruppens sex första tecken är det att man kan kommunicera med varandra när man ska komma överens om vilken talgrupp man pratar på. Det är viktigt med trafikvägen med rött ljus. En trafikväg kan till exempel vara konstruerad så att den öppnar alla repeatrar i ett givet förbundsområde. En annan trafikväg kanske bara öppnar den lokala repeatern som du för tillfället sänder på. Tittar vi på rikstalgruppen 02 härifrån FRO förbund 32 så öppnar den ett mycket stort antal repeatrar hos alla förbund som samverkar i FROs DMR-nät. Byter vi till trafikväg 3203 så kommer vi öppna alla repeatrar i FRO DMR-region 3. RD 3204 FRO Älvsborgs förbundstrafikväg. Med den så öppnar vi 4 repeatrar på tidslucka 2. Nu har FRO Älvsborg valt att samverka med sina grannförbund och det tillkommer några extra repeatrar. KAL eller avdelningstrafikvägen. Den är till för att ha trafik på en eller två enstaka repeatrar på samma ort. Också avdelningstrafikvägarna ligger på tidslucka 2 och kan alltså inte samarbeta med övriga trafikvägar som ligger på tidslucka 1. Detta måste du tänka på när du planerar ditt samband. Som vi ser det alltså väldigt viktigt att välja en trafikväg som gör att man når alla sina mottagare men inte blockerar allt för många repeatrar. Tack för att du tittade på dagens avsnitt av Radioräven. Välkommen åter. Vill du lära dig mer av radio? Kontakta FRO eller se på vår hemsida www.fro.se.